nu är vi här och vi är Accenture. Och vi är på DE Digital Startup Tour. Vi är här för att vi vill säkra återväxten och tillväxten av den svenska startup-scenen. Men vi vill också medverka till att innovationskraften ökar och finns på alla platser i samhället. Vi ser att vi är här för att våra kunder ska kunna ta del av innovationskraften som de här startupsen har. Och det är därför vi ser det här som en win-win-situation.